Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Två. Kör. Ett Atlantic Blue Line. Före 3 Campfire, 4 Go Brodde. Öppnar snabbast från 20, det gör 13 Burn It Downås. Ett Atlantic Blue Line galopperar. Först Go Brodde, 3 Campfire. Före 13, Burn It Downås. En bit ner i andra, 10, Twix Galesi, 11, Mackinobro. Ledande 3, Campfire, kommer upp till de första 500 kilometer, tiden 18,3. Markförlust även för 7, Star och Sweet Dreams. 3, Campfire, 10, Twix Galesi utvändigt i ledaryggen, 13, Burn It Downås. 8 Born in the Norway. Där som 3 på innen, utvändigt som 2. 11 Mackinobro, följs av 9 Jackie Mushkin. Oliverio Boko, där som 4 i andra spår. Samtidigt ledande 3 Campfire. Upp till varvning, kilometer, tiden fortsatt. Diskvalificerad nummer 4, Go Brodde, Jörgen Westholm. Kilometertiden är 18, fjärde på innen 14, Harry. I andra spår 6, Cabrillion CF på innen återkommande 7, Star och Sweet Dreams. Ett Atlantic Blue Line. Ledande 3, Campfire. Med 10, Twix Galesi på utsidan på innen 13, Burn It Downås. 11, Mackinobro. Ja, där i andra spåren en bit ner, 9, Jackie Mushkin, 15, Oliverio Boko. Mindre än 600 meter till mål, alldeles strax in i svängen. Främst 3, Campfire. 10, Twix Galesi, Jona där på utsidan, nu i andra, 13, Burn It Downås. En bit ner, 15, Oliverio Boko. Som har några längder fram till duon 3 Campfire, 10 Twix Galesi. De är här i utgången av svängen. Campfire, Twix Galesi vid upploppets början är den duon. 3 Campfire, 10 Twix Galesi. Försöker 3 Campfire, 10 Twix Galesi är där på utsidan. Har ett litet övertag just nu. 10 Twix Galesi. Ulf Olsson och 8. Twix Galesi är uppfödd av Eva Skans och Lars Lind ägs av Stallkvistgården och försäkare. Och Twix Galesi känner ju Ulf sedan tidigare. En liten frånvaro från tävlingsovalen och nu var det dags, Ulf, för karriärens första. Vad känner du som kusk när du kör henne? Ja, men hon är lite mer framåt tycker jag. Nu har hon utan rygg och då kanske hon varit lite piggare också, men det är som jag sagt till dig före loppet här att det känns som hon skulle ha vunnit lopp tidigare, men av olika anledningar har det inte gått, och så att det var skönt att fick den där segern i alla fall.
Det är några galopper i raden. Känner du som kusk att det ligger lite på lut, eller? Nej, inte idag. Tycker jag hon var väldigt stabil och fin, så att det kändes bra idag. Dina tankar sista fem. Ledaren stretade emot. Ja, men jag tyckte hon kändes väldigt starkt i 4-5 kvar, så jag hade goda förhoppningar att det skulle gå vägen. Samtidigt så vet man att den ledningen kan vara en flegmatisk häst också som går undan på häst. Va? Men ja, i det läget var min stark, så att det gick vägen. Grattis! Tack så mycket. Segerdefilering får vi av Twigs Kalesi och Ulf Olsson.